Sådär, det är väldigt sällan som jag reagerar på uppgifter. Men det här är ett sådant fall. Vilket tal ska stå i rutan? och Här behöver man faktiskt inte räkna någonting alls. Om jag eh, tittar på de här äpplena och päronen som finns i boken. Så ser jag att det är åtta stycken hela tiden. Först är det fem stycken äpplen och tre päron och de kostar 37 kronor. Sedan så minskar man antalet äpplen med ett och ökar antalet päron med ett. Så att det är fortfarande åtta stycken frukter. Och då kostar det 36 kronor om det är så. Om man sedan fortsätter och minskar antalet äpplen med en samtidigt som man ökar antalet päron med en. Vad kostar det nu? Det här blir ju egentligen en mönsteruppgift. Om jag ser här från, från det första fallet till det andra fallet. Så ser jag ju då att om jag har fem äpplen och tre päron. Så kostar det 37 kronor. Om jag minskar antalet äpplen med en. Och ökar antalet päron med en. Så är det fortfarande lika många här ser ni. Men dock kostar det en krona mindre. Så det verkar vara här. Så att ett äpple är en krona dyrare än ett päron. Alltså ett päron är en krona billigare än ett äpple. Och När man då tar bort ett äpple och ersätter det med ett päron så minskar kostnaden med en krona. Så om jag fortsätter då att minska ett äpple och öka ett päron så är fortfarande åtta stycken. Och Eftersom att jag minskar ett äpple och ökar ett päron. och Päronet var en krona billigare än vad äpplet var. Så ska den här summan minska med ett. Så här ska det alltså stå 35 kronor. Sådär. Så man behöver inte lösa ekvationssystem för att eh, lösa den här uppgiften. Man kan naturligtvis göra det. Och jag tänkte att jag startar om inspelningen och så sen så visar jag hur jag kan lösa det här med ett ekvationssystem.